Artisten Martin i e type Eriksson, 57, och författaren samt familjehemsmamman Melinda Jacobs, 39, har många stänga på lyrorna just nu. För ett tag sedan fick de sitt första gemensamma barn, samtidigt renoverade de ett hus i Vadstena och ska dessutom gifta sig till hösten. Till råga på allt så spenderar de semestern på Gotland. Det var den 20 januari i år som paret fick sitt första gemensamma barn som heter Isadora Elisabeth Esmeralda. Det var även första gången som Martin i e type Eriksson blev pappa. Melinda har tre biologiska barn sedan tidigare och tar även hand om flera fosterbarn. Nyligen blev parets dotter ett halvår gammal. Melinda lade då ut en bild på den söta flickan på Instagram, sex månader idag hjärter, skrev Melinda. Flera personer har reagerat på något med bilden. Bland kommentarerna har folk nämligen kommenterat att hon är väldigt lik sin pappa E-Type. Och jag kan bara hålla med. Så lik pappa rött hjärta, skriver en person i kommentarerna. Lik sin far, leende ansikte med hjärtformade ögon, skriver en annan. Grattis festande ansikte så lik pappa, skriver en tredje.